15.06 i matet B, 14.06 i matet A. Vad säger den? Sverige är 157,2 mil långt. Så skulle vi omvandla det, avrunda den till heltal. Så 157,2 mil. Heltal, det vill säga vår avrundningssiffra är 7. Ska vi titta till höger, det är 2, så behåller vi 157 mil. B, 157,2, fortfarande mil. Och vår avrundningssiffra, vad det här tiotal skulle vi, så ska vi titta på 5 som är avrundningssiffra, det är tiotal. Och 7 till höger så blir det 160. Jag vill inte ha grön där. 160 mil lång. C. 157,2 är ungefär 100-tal. Så vår avrundningssiffra är 1. Och tittar man till höger, det är 5, så blir det 200. 200 mil. Som ni ser här kanske, det här är inte exakta, men mer exakt. Avrundar man till heltal så, ja, det är lite annorlunda. Det är lite fortfarande nära där. Tiotal, det är lite långt ifrån nu. När det är hundratal, det var jättestor skillnad. Så det beror på, ju mer decimaler, desto närmare till riktiga värde. Så om ni vill analysera den här frågan, varför det var fråga om det här.